Randy Crawford som ni minns. Mm. Vilken, vad heter hennes? Streetlife. Jag har intervjuat henne. 60 år, klart att du har. Mm. Berätta, hur gick det? Nej, för det var en väldigt märklig intervju. Hon hade 2 stålkulor i handen när hon gjorde intervjun. Hon var väl inne i någonting då, det var väl någon meditation. 2 rejäla stålkulor som hon snurrar runt i. Men mediterar hon, menar alltså du? Ja visst. Henne. Och så hade hon världens största karamell upptryckt i kinden som hon sökt på under tiden. Okej. Okay. Men fick ni sända den intervjun då, eller blev det? Ja, det gjorde vi. Ja, gjorde det, ja. Jag sände allt. Ja, jag gjorde. Men det var ju de här med han som sjöng i The Hooters. Ja. Som, de ville ju att de ville ju alltså radera intervjun du hade gjort med sångarna. Men det är inga omständigheter för den intervjun. För den var så dålig. Han ringde och bar på sina bara knän om att vi inte skulle sända intervjun. Och det gjorde vi inte heller då. Och jag fick mig en knäck som programledare då. Ja. Men nu så här många år efter kan jag säga att det var en riktigt röten intervju. Jag trodde jag visste jättemycket om The Hunters. Men du hade läst på en fel band. Ja, men alltså det var ju fel från vad Hunters stod för och vilket land de kom ifrån. Och det var allt var fel. Alltså det är otroligt, du är en outtumlig källa på sådana här stories från ditt liv som är osannolika. Och så under vår tid så pikade du med att slarva bort intervjun med Shakira också. Amen. Liksom grädden på moset. Det är ju den största stjärnan vi har träffat. Och sen kunde vi inte sända det, för bandet var borta. Den ligger någonstans, det bandet ligger någonstans. Frågan är bara var. Okej.